Redster Atomic Skintech Marathon är en skida för elitmotionären, men även för dig som vill prova på och förbättras i din klassiska skidåkning. Skidan har en lätt kärna med ett väldigt bra belag som tar emot vallan och gör att du får ett bra och långvarigt glid på själva skidan. Skärningen är en traditionell skärning som gör att det blir en stabil och väldigt följsam bra skida för din klassiska skidåkning. Som alla våra Skintech-skidor så levereras det med det vi kallar Easy Skin Exchange, vilket gör att du på ett enkelt sätt kan justera fästet på dina skidor beroende på vilken slags åkning du vill utföra. Tillsammans med vår Shift Pro-bindning kan du på ett enkelt sätt flytta balanspunkten på din skida om du vill ha bättre glid eller bättre fäste på dina skidor i en steglös riktning. Redster Skintech Marathon, det här är skidan för dig som vill utvecklas i din skidåkning.